Hej! I den här videon vill jag berätta lite om olika saker. Och vi börjar med det här. Såväl som betyder samma sak som både och. Till exempel, vi kan säga både tjejer och killar. Då kan vi säga såväl tjejer som killar. Tjejer, såväl tjejer som killar. Eller både kaffe och te. Såväl kaffe som te. Jag dricker både kaffe och te. Jag dricker såväl kaffe som te. Både i Stockholm och i Göteborg. Såväl i Stockholm som i Göteborg. Okej. Sen kan vi prata lite grann om både och. Både och säger vi när det är positivt. Det är och. Jag dricker både kaffe, ja, och te. Ja, jag dricker kaffe, jag dricker te. Positivt. Men om jag inte dricker kaffe, jag gillar inte kaffe, jag gillar inte te, så jag kan säga jag dricker varken kaffe eller te. Det är negativt. Inte kaffe, inte te. Så om det är positivt, ja, jag dricker både kaffe och te. Eller nej, negativt, jag dricker varken kaffe eller te. Så både och, det är samma sak som varken eller. Men det är motsatser. Och det här också motsatser också. Det är något positivt. Heller negativt. Motsats. Till exempel jag säger, jag gillar kaffe. Och du säger, jag gillar också kaffe. Så vi båda gillar kaffe. Jag gillar också kaffe. Men om du vill säga inte, jag gillar inte kaffe, då kan jag säga, jag gillar inte heller kaffe. Inte heller. Vi kan inte säga inte också. Jag gillar inte också kaffe. Jag gillar inte heller kaffe. Man kan också säga en kort variant. Inte jag heller. Jag dricker inte te. Inte jag heller. Jag röker inte. Inte jag heller. Jag kan inte tala franska. Inte jag heller. Jag kan inte heller tala franska. Och så vidare. Eller också. Jag gillar... jag kan tala ryska. Kan också tala ryska. Jag kan tala lite engelska. Jag kan också tala lite engelska. Och så vidare. Okej. Nästa. Det som jag vill prata om. Det är det här som helst. Som helst, det betyder att det inte är viktigt. Det är inte viktigt, det spelar ingen roll. Vem, vad, var, hur mycket, hur lite, hur ofta, hur sällan, hur länge. Det spelar ingen roll, hur som helst, var som helst.
vad som helst, vem som helst. Inte viktigt, okej? Okay? Till exempel vi kan säga, vem som helst kan lära sig att åka skidor. Vem som helst. Alla. Det spelar ingen roll vem. Vem som helst kan lära sig. Alla. Du kan fråga mig vad som helst. Jag svarar på alla dina frågor. Vad som helst. Spelar ingen roll vad. Allt. Du kan fråga mig allt. Man kan studera svenska var som helst i Sverige. Överallt. Det spelar ingen roll om det är den här staden eller den här lilla byn. Var som helst. Överallt. Jag kan äta glass hur mycket som helst. Jag kan säga min dotter. Inte jag, men min dotter kan äta glass hur mycket som helst. Finns inget stopp. Hon kan äta jättemycket. Jag kan dricka kaffe hur ofta som helst. Jag kan titta på YouTube hur länge som helst. Du kan köpa vilket bröd som helst. Till exempel, jag säger, ja, vi behöver bröd. Gå till affären och köp ett bröd. Du frågar, vilket bröd? Och jag säger, det spelar ingen roll. Vilket som helst. Vilket bröd som helst. Jag kan baka vilken kaka som helst. Alla kakor, jag kan allt. Jag kan skriva vilka texter som helst. Alla texter. Jag kan skriva, det spelar ingen roll. Jag kan. Eller vi kan, står det. Okej? Okay. Så som helst betyder spelar ingen roll. Det är inte viktigt. Allt kan man nu säga. Vilket bröd som helst. Spelar ingen roll. Hur länge som helst. Jättelänge. Eller lite. Hur länge som helst brukar betyda mycket, länge. Okej, och nästa. Det är lite olika moment i den här videon. Ord för äta. Äta. Det första ordet. Att käka. Det är slang. Käkar, käkade, käkat. Samma sak som äta. Som vi kan säga. Vad ska vi äta idag? Vad ska vi käka idag? Samma sak. Vi käkade pizza igår. Vi åt pizza igår. Vi kan också säga ett käk. Det är mat. Så jag kan säga, oh, gott käk. Eller jag ska fixa lite käk. Jag ska laga lite mat. Käka, äta, käk, mat. Men det är slang, okej? Okay? Det är slang. Sluka. Slukar, slukade, slukat. Det betyder äta snabbt. Sluka i sig. Mycket snabbt. Inte tugga. Nästan. Mm-hmm. Han var så hungrig. Och slukade maten på några minuter. Det brukar man göra när man är hungrig. Han var så hungrig och slukade maten. Tuggade nästan inte, bara slukade. Så äta mycket snabbt. Mm-hmm. Sen finns det den här, stoppa i sig, stoppar. I sig, stoppade, stoppat i sig. Det är också äta. Jag stoppade i mig en smörgås på väg till jobbet. Hon stoppade i sig en näve godis utan att tänka. Näve, det är det här. Näve.
det som finns i handflatan här, näve. Och då kan man säga att stoppa i sig det, äta, det spelar ingen roll vad, bara man tänker inte, man äter mycket snabbt. Kanske vill inte, det är en smörgås, jag gillar inte den här smörgåsen, men jag måste få mat, så jag stoppar det i mig, mat, smörgåsen. Hon stoppade i sig näve godis, så man kanske tänker, oh, ska jag äta godis, ska jag ta en godis eller inte. Man tänker inte, bara hela näven, utan att tänka, stoppa i sig. Och jag tror det var sista här. Få i sig. Får, fick, fått. Det är viktigt att få i sig tillräckligt med vitamin D. Få i sig också äta. Få in i kroppen. In i kroppen. Det är viktigt att få i sig tillräckligt med vitamin D. Eller de fick i sig en god lunch på restaurangen. De åt. Det kan vara äta, men det kan också vara dricka. Dricka. Hon fick i sig en klunk kaffe. En klunk, det är när man dricker bara lite, lite. Där. En klunk, en bara. En klunk kaffe. För att pigna till på morgonen. Hon fick i sig en klunk kaffe. Eller det är viktigt att få i sig 1,5 liter vatten varje dag. Det är viktigt att dricka 1,5 liter varje dag. Så det kan vara dricka, det kan vara äta, men in i kroppen. Okej? Jag tror det var allt. Så det var allt för den här gången. En lång video med många olika moment. Men lycka till med svenska språket.